Uppgift nummer 7. Ja då. Motivera varför de två trianglar, nej, figuren är likformiga. Sen i B kan vi göra senare. Okej. Ni vet redan att den här. Ej. Och den här. De är lika. 90 grader. Så vi ska göra, hitta först någonting som är lika. Om jag kanske kan göra så här att det här är x. Den här vinkeln är x. Jag vet inte vad som händer med min dator igen. Bara göra en gång till. Jag hoppas att den är fixad. Okej, om vi kallar den här för x. Det vill säga att vi kan hitta någon x också på den andra. Och den här, om den här är x. Jag tror jag har gjort det för mycket. Kanske kan ha lite tjockare. Den här är x. N. Det måste vara den här är 180 minus 90 plus x. Så den här måste vara 180 minus 90 plus x. Så att om man adderar den eller subtraherar så har vi 180 minus 90. Där vi 90 direkt. 90, oj. Nähä. Hoppsan. 90 minus x. Och om vi kallar här den här nu då, rak vinkel. Hela den här är 180. Så har jag hela den här då. Jag kan ta kanske en annan penna. Så hela den här. Så den röda. Så har jag 90. Den här 90. Plus 90 minus x. Plus. Den där som är kvar där kallar vi för y är lika med 180. Då har jag, om jag adderar både led med 180, nej, subtraherar menade jag, så har jag, den här är 0, den här är också 0, så har jag bara negativ x plus y är lika med 0. Om jag flyttar x då, så adderar jag med x båda led. Så är x är lika med y. Det vill säga att den här och den där är lika. Alltså, det här är också x. X är lika med y. Så vi har hittat redan två vinklar som är likadana. Så om jag ritar den här nu då, två trianglar här. Okej, så den här är 90 där, så har jag A där, har jag B där och det här är x. En till triangel, lite större kanske. De är likformiga ju. Så att och den här är x och den här är c och det vet vi inte den här l minus a kan den här l minus a kan här stort l minus a här kan vi a så den här från den till den sen vi skulle visa att L är lika med B multiplicerat med C som ni ser här nu. Ska vi se om vi kan hitta det också. Så vi tar likformiga så har vi L minus A. Den här står här som ni ser här.
dividerat med b är lika med c dividerat med a. Om jag multiplicerar båda led med b, med b där, så att den här blir 1, så har jag l minus a är lika med b multiplicerat med c dividerat med a. Om jag subtraherar, adderar båda led med a, båda led med a, så har jag l är lika med b c dividerat med a plus a. Så har vi hittat det redan.